När jag höll på med de här översättningarna av Joni så läste jag ett antal biografier. Och det var också det som... Då började jag liksom förstå de här texterna på lite andra sätt. Det är så att när Joni fick Polarpriset 96 och ungefär den vevan så började gå rykten om att hon letade efter sin dotter. En dotter som hon hade varit hemlig för föräldrar och vänner i över 30 år. Och barnet fick hon då när hon var i 20-årsåldern och gick på en konstskola långt hemifrån. Killen hon var ihop med hette Brad. Han stack till Kalifornien. Han hade hört att det var varmare där, tror jag. Och så var han ensam vinter. Hon hyrde ett litet vindsrum tillsammans med en kompis och på kvällarna sökte hon speljobb. Hon spelade mest covers på den tiden. Och sen födde hon då på ett sånt här välgörenhetsbaby. Och sköterskorna, de lindade bindor hårt över brösten så mjölken skulle sina. För det var så man gjorde med ogifta mödrar på den tiden. Det var 65. Och barnet placerades i fosterhem för att sen adopteras bort. Och det här är någonting som ändå finns i hennes låtar. Hon, alltså ett behov av att ändå formulera någonting runt det här. Och när man vet det så hör man det ju mer tydligt. Men det här är ju som ett brev till dottern, lilla grön. Bara lite grönt som när vårens knoppar slår ut.